Han är oerhört professionell, en bra människa. Han har en väldigt, väldigt funktionell teknik. Touchen sitter där nu på ett väldigt tydligt sätt. Och det ska bli intressant att se de här sista matcherna om han får ut ytterligare en nivå. För det har han på träning, han är bra på match. Men det finns ytterligare att hämta från honom faktiskt. Stor kärlek och respekt för en väldigt, väldigt bra fotbollsspelare.